Sollentuna sjukhus är ett av många sjukhus i Stockholm som just nu byggs om för att passa framtidens vårdbehov. Under sommaren och hösten kommer sjukhuset allt eftersom att tomställas och hyresgästerna, det vill säga vårdgivarna, flytta ut från sjukhuset. Invändigt har renoveringen redan startat på de övre våningsplanen i höghusdelen. Totalt jobbar idag cirka 20 personer med rivningsarbetet inomhus. Med hjälp av små så kallade bobcats, en liten traktor kan man säga, så river man ut allt invändigt på våningsplanen. Det är bara bärande väggar som behålls. Resten rivs ner och körs ner via hissarna till bottenvåningen där rivningsmassorna sorteras. Grovt brännbart, trä, metall, lampor, elskrot och ädelmetall sorteras i olika containers och körs bort. Totalt ska mellan 600-800 kubikmeter massor fraktas ner i hissarna från varje våningsplan. Rivningsarbetet kommer hålla på under våren, sommaren och hösten. Nästa steg i ombyggnationen av Sollentuna sjukhus är att sätta upp en byggställning runt hela sjukhuset. Detta kommer göras senare under hösten. I början av 2018 så kommer Sollentuna sjukhus att stå klart och är då redo att ta emot nya patienter.